Och hon bara kom fram och sa, Johannes, Johannes! Du vet, bara vipsade runt där. Har jag sagt att du får gå och äta kaffe? En bit socker räcker! Den skulle jag gå tillbaka med om jag var som du. Pang, jävelocket! Skilj dig fort som fan! Du har fått en fascist på halsen! Jag får ju ofta frågan från journalister sådär. Vad tycker du är roligt? De brukar säga svår humor. När det är sådär svårt. Alltså att man inte riktigt vet om det är humor eller inte humor. Jag tittade till exempel på programmet Alice Ba häromkvällen. Det är ett typexempel på någonting som är mycket, mycket, mycket svårt. För att vi vet inte om vi ska ta det på allvar. Om vi ska gråta eller om vi ska skratta. Det är inte förrän i slutet när Alice Ba, denna stora jättebebis som går omkring sig hela tiden. Och är klok. Som en uggla. Kommer med någon slags kontenta. Det är då vi förstår, jaha, det var ett skämtprogram. Jaha. Nej. Vi ska inte vara taskiga. Vi ska inte vara taskiga. Alltså, de frågar mig, kan du ge något exempel på någonting som du inte tycker är roligt om? Då brukar jag säga Mr. Beam. Ta inte illa upp ni som tycker det är kul. Det är bara det att ni inte har någon humor. Det är därför ni tyar er just i sådana program. Där man inte själv får vara med, utan där man får det serverat, va? Det kommer någon säga. Och man ska snubbla lite. Och han åker omkring i en liten bil som prutt kör. Och han ska komma ut ur den bilen och det är jättejobbigt. Och han har för korta kläder. Och han ska lägga ett brev i en brevlåda. Och han fastnar med armen i brevlådan. Ha, ha, ha. Och... Ho, ho. Nu är det kul. Och så lägger man på skratt i bakgrunden också för att man ska fatta att nu är det dags. Nu är det dags. Nu. Det är nu du ska skratta. Jag är kort men snygg. Jag hörde det när jag kom här, i vilket sus det gick bland männen. Oj, vilken läcker liten glasspinne som kom in här. Ja, visst. Jo, jag vet det. Jag kan säga att det är rea. Man får ju ta det man får ur lådan som finns kvar, va? Och sen tittar jag så här, jag provar inte så noga. Jag tycker inte om att prova i provrum, men jag tycker inte om det. Kolla här. Titta här. Se, vad kommer allt ifrån? Jag vet inte. En morgon kan man vakna och tänka, nej men jag ser väl inte så. Sen eftermiddag då kommer det. Ja, jävla konstigt. Men jag kan säga till er killar, allting är äkta. Ja. Finns inte ett gram silikon här. Men jag tycker det är så här. När vi alltså bara jobbar och jobbar igen. Allting handlar om jobb. Vad är det första man frågar någon som man träffar på en fest? Bland det första som man inte känner. Vad jobbar du med? Och sen i samma ögonblick som man har svarat på det. Så är man liksom bara placerad i ett fack, va? Och så tror folk att de känner den. Och nu måste jag bara få säga, hur många av er har någon gång när ni fått den här frågan låtsats att ni har ett annat jobb än det ni har? Upp med en hand. Det är inte många alltså. Det är du, det är, ja. Jag menar, jag var på Skattemyndigheten och pratade här om dagen. Då var det varannan. Ja, men det är så olika, va, vad man har för jobb. Och jag kan känna så här, jag skulle vilja ha ett riktigt jaha-yrke. Vet du vad ett jaha-yrke är? Ekonom är ett jaha-yrke. En ekonom. Det är jättebra. Då frågar man sig, vad jobbar du med? Jag är ekonom. Jaha. Det är så här neutralt, jättebra yrke. Eller hur? Det är skönt att vara ekonom. Måste vara jättehärligt. Ja, men hur ofta ser man det på en amerikansk långfilm, va? Flygvärdinnan kommer ut från cockpit, va? Ut i kabinen och skriker, hallå, vi måste ha hjälpt dig något fruktansvärt. Finns det någon ekonom här? Och då är det någon stor typ som reser sig, ja, ekonom. Och då säger flygvärdinnan, jaha.
Ja, vad ska man göra åt det? Jag kan säga så här. Psykolog är inte ett jaha-yrke. Vad är det första folk säger när de hör att man är psykolog? Är det inte så att psykologer har mest problem själva? Och sen blir man placerad vid middagen, va? Vid en sån här jättesöt tjej. Och det första hon säger är: hörru du, kan du se vad jag tänker på nu? Och sen klockan 2 i baren, då kommer den här första killen fram igen. Och så säger han så här: du skulle kunna få snacka lite med dig. Jag har en kompis, ja det är en jävligt avlägsen bekant faktiskt. Jag känner honom inte särskilt väl. Han ligger i skilsmässa, skulle behöva någon att prata med. Har du tid några minuter nu? Och då säger jag: du, kan du se vad jag tänker på nu? Jag ska dra ett svårt skämt för er. Jag var ute och gick i somras, förra sommaren, i Uddevalla. Och gick förbi pizzeria Pingvin. Det är svårt. Det är mycket svårt. Eller hur? Pizzeria Pingvin. Vad är det för kul med det? Jo, det är så kul om man då har associationsförmåga, humor och intelligens. Och man fantiserar lite grann, hur kommer namnet till? Varför ska det heta Pingvin? För att det är det som är det roliga, eller hur? Och det är bara vi som har humor som betraktar verkligheten utifrån ett komiskt perspektiv. Förstår ni? Det är någon som har fått ett tillstånd i Istvan och Mustafa, någonting. Som typ: hallå! Vi måste ha bra namn på pizzerian. Ja, jag vet. Vi måste ha en namn på pizzerian som är bra. Och som lockar in folk från gatan. De går här och de ser Pingvin. Aha, här är det bra. Här är det bra. Förstår ni? Det är nu ni förstår. Ni har alltså samma humor som mig. När det blir riktigt, riktigt svårt, då blir det ännu bättre. Jag tänker på han Michael Hutchins tragiska bortgång. Han, sångaren i In Excess, hette det, va? In Excess. Mycket tragisk bortgång. Han hade ju strypsex med sig själv till döds. Ja, det är mycket, mycket tragiskt. Ingenting att skratta åt, men man kan inte låta bli. Eller hur? Alltså, han är ensam och har strypsex. Det kallas alltså strypronk på hallandsdialekt. Man är rik popstjärna och man är desillusionerad, mår lite dåligt. Man har många pojkvänner och flickvänner och man tar droger och säger: nej, jag ska jävla ta ett stryprångt ikväll. Jag får jävla. Men det är ju så, många rika människor mår ju mer och mer dåligt. Har ni tänkt på det? Jag tänker på dem i Securitas styrelse, bolagsstyrelsen. De som är miljardärer allihopa. Tänk, man riktigt känner när man hör det ordet Securitas att det ligger ett stryprångt i luften, eller hur? Eller hur? Jo då, nej, och jag säger det tjej, sluta med den här antirinkelkrämen och systemen och allt vad det är för någonting man ska ha. Jag till exempel, jag äter mig ut mina rynkor alltså. Ja. Precis. Ni vet, sådär va? På morgon då så stod jag och tittade mig i badrummet och sa: nej men titta där, har det kommit en rynka. Då äter jag 2 fläskkorvar. Ja, det tar 2 dagar och då ser när de är utfyllda. Och jag säger, vad kostar en fläskkorv? 15 kronor. I alla fall billigare än de där krämerna, det kan jag säga. Jo, så är det. Tycker ni att jag är lik någon? En kändis? Liz Taylor? Tack! Ja, eller ska man säga tack då? Jag vet inte. Nej, Tjorven har jag fått höra, bland annat. Men då ska jag tala om en annan grej. Jag var på ICA, förstår ni. Och så var det en gammal dam, det var en sån här turkos rullator, ni vet, så. Och så kom hon fram till mig, fullkomligt strålade, och så sa hon: åh, vad du är lik en kändis! Och jag blev så jädra glad, vet ni. Jag tänkte, jaha, vad tycker du? Ja, vem tycker du jag är lik då? Christer Sjögren! Det är så här, va? Då är det så roligt då, va? För då brukar vi gå, det är några skådisar, några tekniker, några snickare, så då brukar vi gå ner så här och ta lite öl där, va? Inte långt från tv-huset. Och så kommer vi där, så det,
En gång så kom en stor långtradare så här, så med stora hjulen hade bara flösat ihop så där va. Så vi såg ju direkt där, för vi är ju inga sådana killar så människor, utan vi såg punktering, tänkte vi va. Och det hade han fått också va. Tänkte vi, jävla synd. Okej, så gick vi in där inne och tänkte, nu ska vi ta den här första ölen. Lalalala. Och då såg man direkt där va, på Östermalm där satt en sån. Man såg direkt, detta var chauffören. Så entrekot och stor stark öl. Han väntade på någon bergare så här va. Han hade gjort sitt färdigt, tyckte han va. Och liksom, så vi liksom, hej, morsade vi på honom. Så gick vi bort till baren, beställde våra öl. Och så får man dem, och du vet, det är så gott, man får först öl och så är det lite skum där uppe och så hej, tack för veckan, sa vi då. Och så tar man den så här, och du vet, han fick syn då på oss, vet du, den där chauffören, vet du, bara, åh, han bara kastar kniv och gaffel, titta kändis, brål han så här. Och då liksom, ja, jag är ju van och snäll och trevlig, så här, ja, hej, tack, fint, smaklig spis. Så tog vi ölen, så, skål, hej. Och precis, du vet, när man ska dricka, så dricker man, först får man lite skum där i munnen. Och det är liksom så här, om det vet man, sen kommer ölen snart, nu kommer ölen snart. Då, ja, ni vet den känslan där va? Ni känner till den? Visst blir man lite törstig när jag står och snackar på detta viset. Men då fick han för sig chauffören att han skulle fram och hälsa på mig. Och jag såg inte honom, han kom bakom mig. Och precis då, skummet hade precis flasat till i tungan där va. Man trycker upp skummet med tungan och gummet runt då va. Och nu kommer den där, nu kommer ölen så va. Då kommer han bakom mig med sin stora jävla näve och slår den i ryggen så va. Hej! Boom! Så jag fick aldrig smaka ölen, bara juhu! Så va. Då står man så där lagom lite irriterad där va. Och så vänder man sig om så va. Och då säger han bara, fy fan vad jag älskar dig Stefan Bors. Det är deprimerande att bli placerad i ett fack. För kolla bara en sån sak som att det finns statusskillnader mellan olika yrken. Jag vet inte om ni känner till det, till exempel mellan å ena sidan psykologer och andra sidan läkare. Det kände ni till, ja. Ja, det är tvärtom va. Och det är jävligt deprimerande. Då gillar jag gillar medicinare. Det är bra människor. De har dåligt självförtroende, med dålig hållning, dålig andedräkt, dålig syn och de kan läsa. Och så finns det kirurger. Va? Har ni tänkt på det? Att manliga kirurger är så otroligt snygga. Har ni tänkt på det? Inte det? Då ska jag förklara varför ni inte har tänkt på det. Det är för att man ligger i narkos nästan hela tiden när man träffar dem här, va? Men när man vaknar upp så där, va? Efter narkosen, då ser man alltså manliga kirurger, det är den enda grupp människor som ser snygga ut i duschmössa. Och jag måste berätta det, det kom fram en sån här snygg manlig kirurg. Han var enormt snygg. Han kom fram till mig på en fest. Så här breda axlar, så här smala höfter, så här stor. Han var enormt snygg. Och så kom han fram och så tittar han på mig på det där sättet som bara stora, välbyggda, snygga manliga kirurger kan titta på små, fula, tunnhåriga, 40-åriga psykologer. Och så säger han så här. Om bara svenska folket hade något mindre fördomsfull inställning till lobotomi så skulle det inte behövas några psykologer. Det tyckte ni var kul, ja. Men då vet ni hur det är. När någon bara kommer och mosar en så här. Då vill man ha den där rätta bra repliken. Och man kommer alltid på den. Men man kommer på den just när man ska släcka sänglampan. Jävlar, så där skulle jag sagt. Men jag är så stolt. För jag kom på den just då. När jag fortfarande hade honom framför mig. Så jag tittar på honom. Som bara små, fula, 40-åriga, tunnåriga, underbetalda psykologer. Kan titta på stora, välbyggda, välavlönade manliga kirurger. Och så säger jag. Om alla hade en kropp som din. Så skulle det inte behövas några läkare. Då skulle det räcka med veterinärer. Ha! Visst är det bra? Ha? När vet man att man har gått för långt i sin desperation efter en kar? Och det ska jag tala om för er. Det är när man står i sin negligé. På Clas Ohlson. Jodå. Och suger på en skruv. Herregud. Det är i alla fall bättre än att suga på en skruvdragare. Det är svårt att prata sen. Jo då.
Ni tror inte jag är klok, men det är jag. Någonstans i alla fall. Hörrni, är det inte härligt att det har blivit vår? Känner ni att det är vår i luften? Jo. Och då vet ni, då ska man ju vara två och sådär. Och inte se ut som två. Ja, då kommer man in på det där med bantning och så. Tycker ni män här? Tycker ni jag behöver banta? Nej. Tack ska ni ha. Jag ska banta lite grann, för jag har ett skäl till det. För att i förra året köpte jag en sån här bad... Ja. I år har jag gett mig fan på att jag ska komma i den där jädra badrocken. Det är nästan den enda behållningen man har nu för tiden när man är ute och reser. Det är att se att den globala kapitalismen tvingar in mänskligheten allt mer och mer i en återvändsgränd. Hänger ni med? Och det blir mer och mer globaliserat också, fattigdomen. När man ser fattiga människor i Kairo sitta med små benstumpar ut med gatorna med sådana Tommy Hilfiger t-shirts. Det är någonstans, vet man inte, ska man tycka det är bra eller dåligt, eller hur? Det är skönt ändå. Första gången, har ni märkt det? Tommy Hilfiger, han dyker upp överallt. Vem är den jävla Tommy Hilfiger? Hur ser Tommy Hilfiger ut? Första gången jag såg Tommy Hilfiger, hörde talas om det var på den här bryggan i Smögen. Jag trodde det var såna här seglarkläder. Man sitter i båten och käkar räker. Och lyssnar på Roxette. Då har man såna Tommy Hilfiger t-shirts. Nu sitter de på gatorna i Kairo och bara... Med Tommy Hilfiger. Det är jävla global. Visst är det skönt, eller hur? Någonting händer i ovala rummet. Det kommer lite kladd på en klänning. Så någon lägger i en frysbox. Och ett år senare kan vi köpa boken av hon som tog emot kladdet på Skäll i Örebro. Visst är det bra? Någon slags globalt alltihopa. Så det är. Och då hade jag fått en sån här VIP-kort. Sån här plopp som man sätter. VIP, det betyder att man kan gå liksom, man kan komma och gå när man vill. Och så sa Micke Jagger så här, kom in lite bakom innan konsern, kan vi snacka lite i min loge så där. Okej, kommer. Så jag gick dit där, var fullt med folk, så gick jag in bakom där i den där stor lounge heter det. Men det heter egentligen VIP-rum bara. Och det var massa mat och drycker och så, massa kändisar var där. Han som säljer kalsonger var där, vet jag. Vad heter han? Björn Borg. Och Björje Salming och alla. Det var mycket kalsongfolk där, vet du. Kalsongen med plats för ett nedsläpp. Få plats med hela pucken. Ja, jag vet inte vad. Det är Sura Pelle som har den, tror jag. Jag vet inte. Men alltså... Nej, men du vet, det står massa sådana här människor. Så man gick omkring och morsade på dem då. Men så hade jag en present med mig till Mick Jagger. Det var liksom en bok, va? Om Sverige. Fast på engelska då. Så han skulle veta vilket land han befann sig i. Där, när han swishade runt här i världen. Så skulle jag gå in bakom då. Som han sa då, va? Så gick jag in, skulle gå in i hans lår. Så stod det två sådana här biffar, vet du. Nu, med sådana här grejer i öronen. Så här, kan inte komma in, alltså. Kan inte jag komma in? Nej, man har besök, alltså. Han har besök, alltså. Nej, men alltså, jaha, okej, då väntade jag väl då. Så tog jag, la jag boken där, tog jag liksom en glas vin och så väntade jag. Så vet, så tog man en morsa. Det var massa folk där. Helt plötsligt så kommer den här vakterna och knuffar till mig. Du vet, så här, flyttar på dig och säger, men du för fan, låt bli min kavaj. Så blir man ju, va. Och då vände man sig om. Och jäklar, då fick man se kungaparet komma ut, va. Du vet, från Mick Jaggers loge, då man hade varit och hälsat på det. Och vet ni hur man ser ut när man träffar kungaparet utan att ha beräknat det? Har ni varit med om det någon gång? Har ni inte det? Ska jag veta hur man känner sig? Ja, så får ni. Jo, men man kan ju inte vara så där glad, va? Så där, liksom. Kolla kung, så här. Det går ju inte, va? Och man kan ju liksom inte säga, vad fan gör han här, liksom. Så här. Utan man ser neutralt fånig ut, va? Vilket betyder att man försöker klistra på ett leende. Nej, så här, va? Men det var inte det, va? Man kan ju se lite sådär bra ut, så tänkte man, okej. Men det var så, det blev lite nervös, tyckte jag. Jag kände att jag blev lite nervös när de kom. Så att det blir så här, så att då fastnade i läppen här, va. Och det, då känner man sig inte alls, man känner sig inte cool på något sätt, liksom. Och man står där och han går ju där liksom, han går ju nickar sådär, va. Jag tänker, jaha, ja. Jag tänker, jag låter läppen sitta där. Jag bryr mig inte helt enkelt. Och så kom han förbi, vet du, jag liksom... Så gick han förbi, vet du, och tänkte jag, äntligen.
Men då kommer ju drottningen, vet du. Den här fantastiskt vackra Silvia kommer också. Det är jävla att få upp den igen. Och där står man med den. Alltså det var sen så får den. Jag tänkte okej då. Så går hon. Jag skulle också gå och hälsa lite för allihopa. Så tänkte jag. Och så kom hon och tänkte. Nu är jag snart förbi mig. Så precis där. Då stannar drottningen. Titta och känner igen mig. Och liksom. Säger hon. Och ska hälsa för mig. Jag står med läppen under näsan. Och en vindglas. Jag fick liksom snabbt ta bort det. Och jag kommer precis ihåg vad jag sa när jag tog henne här. För jag sa något så jävla fint. Så jag sa bara, glast knubbelät, döst knullebana. Och så väldigt trevligt ut. Alltså, grejen är att jag skulle egentligen vilja säga så här va. Ball! Drottningen gillar rock'n'roll! Schysst! Bang! Alltså så. Men tänkte jag, nej, ta sig inte det nu. Och så, det här konstiga ärs höghet, militär, alltså, majestät och så. Det fick inte jag fram. Det blev bara desto gudor. Det är desto nobbar. Hon stod ett tag och höll min hand så. Så slängde hon av ett len och så hon bara till slut. Ja, så. Sen gled hon förbi där. Tänkte jag så här. Då hade hela jävla, du vet, Mick Jagger, Keith Richards, Ronnie Wood, man har stått och tittat liksom va. När jag hade liksom samtalat med drottningen. Så de hade gått och sprang de fram till mig så här, do you know the queen? Så här, ja självklart sa jag, för fan. Får jag bara höra, hur många tjejer här har varit utsatta för blottare? Får jag räcka upp henne? Oh, jätteglad ser hon ut. Och jag med! Så här, och så, jo det är så. Först säger man, åh gud vad äcklig han var. Men sitter man tillsammans, vi tjejer, så sitter han, du, jag träffar en blottare, åh gud vad äcklig han var! Så man är jättelycklig över det och hur han såg ut och allting. Då ska jag bara berätta att jag var med om en incident här på tunnelbanan. Jag sitter helt i lugnt och ro, bara sitter och bara tänker på ingenting så. Kommer det in en proper här i tunnelbanan, så jättesnygg och proper. Sätter sig mitt emot mig med en tårtkartong i knät. Så lyfter han på locket, vet ni. Och där ligger den. Herregud, vilket pyssel och knåp. Vilken fantasi jag måste ha haft, mannen. Sitter hemma där, jag ska klippa i hål i den här tårtkartongen. Ja, det ska bli så runt och fint och klipp och klistra och sen vet du, bara trä in och allt det där. Man blir ju helt lycklig tänkte jag säga, nej det blir man inte, men herregud säger jag alltså. Och inte nog med det, han har skrivit någonting på den också. Med sån där tårtgelé. Men det var ju så smått, jag fick ju titta jättenära. Vad står det där då? Och det stod grattis, stod det. Nej, det stod inte riktigt grattis, det stod gratis. Han fick inte plats med alla ten. Då sa jag till honom, så sa jag det, jag blir ju lite störd där. Hörde du? Den där ser inte fräsch ut. Är det någon som är rädd för att gå till tandläkaren här? Man är ju det va? Det är ju ganska fånigt egentligen att vara rädd. För det är ju bara en kort, intensiv smärta. Om man inte har otur. Och de är tvungna att ta den där andra. Men sist när jag var hos tandläkaren, då var det ingen kort smärta. Det var 9 minuter av intensiv smärta. Och då är det alltid någon kvinna i publiken som har fött barn som säger 9 minuter. Det är väl ingenting. Och i munnen. Men jag ska säga, det var tufft ändå. Man får så att säga anpassa kraven på lycka. Och det var liksom så här också. Hon borra och jag grät och hon grät och jag var så omanlig och hon var så snygg. Och till sist så var jag bara en enda liten skälvande pulpa. Och jag var så liten när jag var färdigbehandlad att när jag kom ut i bilen så var jag tvungen att välja mellan om jag skulle nå ner till pedalen eller upp till vindrutan.
Men det som stör mig mest, det är inte smärtan eller någonting. Det som stör mig mest, har ni tänkt på det? Jag tackade när jag gick från tandläkaren. Varför tackar man när man går från tandläkaren? Tack så mycket. Tack snälla. Tack. Jag har varit ute och rest. Jag har varit i Kairo, denna älskade stad. Jag har varit där 5 gånger nu, det är fantastiskt. Jag tycker om att åka till länder där man vet. Man vet ju att man ska bli blåst när man är ute och reser, eller hur? Är det så? Som svensk vet man det, som blek svensk vet man det, att var man än reser så kommer man att bli blåst. Hur mycket tuff traveler du än är med långt hår och pulsång, så kan jag ta dem för att du kommer att bli blåst, kompis. Du kommer åka ner till Nepal och du kommer att bli blåst. Hur tuff och än mycket packning du har. Därför bara när man åker till Egypten, för där vet man att det är kul att bli blåst. Det är glada människor som blåser en, eller hur? Ja, men det är någonstans, inte när man åker till Kanarieöarna, man är bara ett jävla kolli, in med dig i planet, ner med dig där nu, din bleke svensk, ut med dig i planet, in med dig i bussen, ner med dig på hotellet, in med dig på rummet, ut med dig i bussen, ner till marknaden, handla nu din bleke jävel, in med dig på bussen. Ner med dig på hotellet, ut med dig poolen, bada nu, in med dig på bussen, hem med dig. Är det inte så? Är det inte så? Ja. Då slipper man i Kairo. I Kairo. Man kommer upp till pyramiderna. Man ser pyramiderna. Första gången man kom dit så kommer någon som bara, hallå, hallå! Hallå! Mister, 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 you wanna go with the camel? Han håller en kamel, han kommer springa med en kamel. Det är första gången man ser en kamel. Man ser pyramiden, man ser en kamel. Bara, hallå. Hallå, hallå, hallå. You want to go with the camel? No. We walk around and have a look on the pyramids. Maybe we go with the camel later. Mister, this is a very good camel. Very, very good. I'm sure it's a very good camel. It's big. Yes, big and good camel. You want to go with the camel? Later, maybe we take the camel. Mister, you can take 1 hour as you want, 2 hours, 3 hours, 4 hours with the camel. Go around, look at the pyramid. Good camel. Och sen kommer den här riktiga hooken då, va? Man säger no camel, säger man då. Då kommer den, mister! Where are you from? Which country? Och då vet man att man är fast, eller hur? Då vet man att nu jävlar är man fast. Man vill säga, hörde du, det ska du skita i. Du kan ta din kamel och stoppa upp i röven. Men man är ju snäll. Man är artig. Man är väluppfostrad, så man säger, Sweden. Sweden, good, very, very good, football good, Olof Palme, not good, very good, but very good, Sweden good, but camel, good too, okay? 10 minuter senare, man bara, då sitter du där på kamelen, och man gör det med glädje, eller hur? Hej då! Stanna kom igen. Thank you.